kör en kring. Nej, skojar du? Jag har tagit två personer. Va? Va? Men vad är det? Jag har inget. Jag har 25 HP. Ditt aim stängdes av eller? Mitt aim var stängdes av. Jag måste... Av sig själv? Ja, den ville inte jobba. De finish låter. Ja. Den sa bara... Jag har snart. Vad gör du då? Har du lite mat? Ja, kom in här. Snyggt, aimbot snäll. Aimbot back. Aimbot back. Oj, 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 aimbot back. Gånger tusen. Båda vi heter nu, alltså. Det är ganska svårt att vara ska se. Ja. Har ni någonting som heter skid eller något? Ja, eller jag har ingen kille. Bra Lukas. Nej. Om du hinner ta det. Nej, det är bara, det är bara, för, det är bara tre stund. Det var inte Lukas. Är det för jag kommer Lukas. Ja, det är fångar. Jag har ingen byggmaterial. Jag har 18. Han är låg, Lukas. Jag går till den andra Lukas. Vilken andra Lukas? Jag går till Lukas. Ska vi köra samma ställe fast vi kör 2-2? Ja, så kan... Okej. Undra, man får välja ett vapen man vill ha valt. Vi kör inte så längre, vi kör bara vanlig game. Ja, vi kör. För det blir roligare. Lukas. Ja. Mm. Tror du att man kan få välja... Oj, lama, jag kommer strax, boys. Tror ni man kommer få välja om valta vapen igen eller valta ett vapen igen? Jag vet faktiskt. Ska ni vara med på eventet? Nej, jag är på Liseberg. Kan jag få allt match? Eller kan jag få lite match så ammo? Du kan få match, ja. Men vet du, Lukas? Det är det. Ja. Vad ska jag säga? Lukas eller... Vad ska jag säga? Fråga Lukas. Ja, men Lukas, ska jag säga Lukas eller Lukmas till dig? Eller vad ska jag säga till den andra? Ja, han låg Lukas. Nej, hallå. Han dog av mitt frappan. Det är det, dansar. Lukas. Ska du till Ninja Club? Jag går inte in i bandy, jag går i fotboll. Ja, men är det en god Jack Club i fotboll? Ja, kan man ta mitt kort så kan någon vara mig? Attans, jag kan ja, jag tog ditt kort. Kan du vara med på match och ammo och ja, vapen? Ja, det är jag. Jag får min drömgun, Lukas. Ja. Lukas, du kan få den här vapnet, ser du? Nej, jag ser inte, för jag kollar på han. Han kan inte byta. Ja. Det är... Men du kan få den här. Ja. Hej, Lukas. Kör nu proffsstigen igen. Här, Lukas. Ta det där. Och sen får om vill du ha den här? Yeah. Ta den här också. Mats, lite mats. Tackar. Vilka, vad spelar ni? Bor ni långt från Göteborg eller spelar ni i något lag i Göteborg? Nej, alltså, jag bor i Dalarna om du vet var det ligger, så det är ganska långt bort. Typ Einar. Ja. Oh. Einar, Rido, Spinn. Jag gillar dem. Skydda Lukas. Nej, jag har inte sett min trap. Är ni vit? Är ni jättebra?
52 prickar. Jag fick en. En i one shot. Jag fick en 52. Hallå, sista i one shot. Sista i one shot. Sista i one shot. One shot. Nej, nu har kanske som... mitt kort sen. Men det är teammate. Ja, det var jag. Jag lockar. Nej, jag tog den personen. Jag får lite av min loot sen, tack. Kan någon gå och boota mig? Kan du boota mig? Du tänker sönder någonting. Något som inte är... Ja, det var han jag lockade på. Men jag finishade. Jag får lite loot sen. Det var... Sätt du campfiren, Lucas. Kan någon gå och boota? Kom. In här. De är avslagna. Lucas knackar han. Sista jättebra antal. Eller nej, inte one shot, men han... han är död. Alla är döda. Ni kan gå och boota mig. Lucas, som är ni? Han har en sån bra tjocka. Nej, jag har en pump till dig om det är bra. Rupert. Lucas, vill ha en pump? Ja. Här, kom till mig. Hallå, någon till kom till Lucas. Jag hörde en person. Här, kom till Lucas. Här. Det är en trick tjej. Jävla cool skin. Nej, det är det här. Jaha, det kommer till på Kurt. Jättedålig. Bra. Kan jag få en reboot här? Kan någon gå och sätta sig i en corner? Jag är jättelåg. Är det någon som har... Eller vänta, jag är cozy. Jag har banders. Ja. Här. Ja, fighta dem. Skjut crack simmet i laget, Lucas. Okay. Nej, Lucas är aimbot. Han aimbotar ju han. Ja, jag vet. Vi körde precis creative innan. Han aimbotar oss alla. Mm. Han aimbotar oss. Och det är ju... Ni har ju där på... Kan du reboota sen, tror jag? Ja, du kan. Lucas träffar en jättemycket, så jag. Akta dig, Lucas, bara sniper. Lucas kan få döda båda. Ja, döda. Du vet väl hur man bygger in sig en kon, tror jag. Ja. Här, han är här vid mig. Lucas. Iconiken är här vid mig. Den är iconic. Vilken här, ja, du kan nog bara reboota annars. Var? Här, han är här. Ser han. Lucas, ta dem. Du tar... Lucas... Tack så mycket. Lucas, kom vi pushar. Jag är det mer? Även när den är moving. Tack så mycket för rebooten. Alltså jag känner att jag såhär, varje gång jag kan bli rebootad känns det som att jag upprepar det. Har ni dem eller? Eller ska vi komma? Nej, jag kommer. Är han vid dig, Lucas? Nej, jag har tagit en. Kan jag få slupa? Boda! Jag har 5 kills. Oj, jag har 2. Jag har... Tänk på att jag tänkte. Det är jag svår. Vänta. Han har lite mer. Kan jag få ammo? Lucas, ska vi göra så han slår sitt killrekord? Lucas, det är en ikonik här. Han är låg, Lucas. Lucas, ta. Jag sticker på långt. Du får gå efter. Kan jag få ammo om någon är... Det är en till här. Kan jag få ammo om någon? Jag har ingen ammo till något. Förutom SMG. Det är en här, Lucas. Han sitter inne, jag bygger innan. Han är här, jag måste ha hjälp, annars kommer jag vara tvungen att döda han. Okej. Lucas, döda han. Ja, Lucas. Snyggt. Får en mini. Vi gör så här för killikorna. Vänta. Ja. Köksplash. Jag har köksplash. Kasta inte den. Låt mig ta mig. Eller vänta. Kasta på. Men han nånade ju mini. Ja, men Lucas, vad är det killrekord? Det är 13. Ta han, Lucas. Har man ammo till mig, tack. Lucas, ta han. Kom igen. Jag fick 14 här. Oj, fick du nej. Jag råkade ta han. Förlåt, Lucas. 6 kills, men är det den? Ganska stor. Ska vi bara gå för döda? Du har ändå ganska många kills. Han har sökan ammo.
Lucas, ska vi bara gå för andra ska döda? Ja, eller ska vi? Jag har 6 kills så har jag mitt kill. Men då har du 7 kills, Lucas. Okej. Nej, 6. Du måste ha 7 då. Vänta, vi måste... 6 plus 6 är 12. Så du måste ha 7 kills tillsammans, eller till, om du ska ha... Ja. Men ska vi gå och döda eller ska vi hjälpa honom? Men mitt kill är 13. Ja, men 6 plus... En kille här. Lucas, ta honom. Jag går med Lucas för jag låter... Jag bygger inte hemma. Det är 2 stycken, Jag skjuter på en där uppe. Är ni taggade på sig där uppe? Okej, Lucas, ta honom. Jag måste döda honom. Jag behövde det där, för... Vänta, hörni, kom till mig! Ha! Kolla min trap! Det går att gå igenom den. Jag vet. Där, kut, kut, kut. Ta slurpar. Där är min inte. Ta slurpar. Vad coolt! Lucas, kom! Håll, de där man kan flyga iväg. Jag har bara 8 i den. Här Lucas, kom du, jag splittar allt eller? Jag får shotgun. Eller behöver ni också? Jag har Max. Hör ni mig? Här är Max. Jag får shotgun, jag bara 5 i min shotgun. Ska du ta min bigga på mig eller ska jag spara den? Okej, nej jag kan ta. Lucas! Vänta, hur många kills behöver han till? Han behöver alltså 8 kills till utav 18. Eller vänta, ta inte bygget, det ligger strax splash. Va? Men det är lugnt. Okej, okay. Ja, då snackar jag. Ja, jag går bara tillbaka lite. Det kanske är bättre att gå för ditt killrekord nästa gång med. Ja. Så att du får det rätta. Fast han har ju ganska många killar. Jaja, men jag får många kills varje gång. Ja, han får många kills varje gång. Lucas, du kan bestämma. Nu kör vi. Hur kommer ni ändå så? Har ni glider? Vi kör i alla fall. Har ni launch? Nej, vänta. Lucas en kille här. Det är fucking Lucas också. Jag går till Lucas. Vilken Lucas? Den andra Lucas. Ja, men. Nej. Det är jättemånga här. Ja. Jag fick ta Lucas reboot. Yes. Okay. No, jag måste ha lite material också. Försök att komma till mig sen. Han är jättelåg. Nice kills. Ta minus. Ta mitt reboot. Ta reboot och sen kan vi... Nej, det är shift eller tilt. Det hjälper. Ta mitt reboot. Jag tar launchpaden. Hyllan. Om du tar rebot, sen drar vi till titeln i alla fall. Jag kommer så nu. Okej, vi går och hjälper. Vi går och hjälper. Är de låga? Nej, de är inte låga. De är inte alls låga. Jag vet inte. Men så... Försök gå för mitt rebotkast. Ja, jag försöker Lucas. Jag svingar allt jag har. Jag stinker. Det kommer till lag, ni kan bara gå till titta. Nej, det är en kille. Nej, jag... Kom igen, jag hinner. Nej! Det gör du. Nej, jag hinner inte. Fastnar du där också? Nej, det är lite dyrt. Nej, nej. Efter det här måste jag dra. Kan du köra ett till game, Lucas? Vi har 16 kills tillsammans.